Välkommen, välkommen att dela en gudstjänst med oss. Vi möts den här dagen i naturen, men egentligen inför korset, den här långfredagen. En dag som inte är lik någon annan, i en tid med så mycket lidande, så mycket oro. Men då vill vi förmedla hopp och tröst. Och profeten Jeremia, han skriver i sitt 29:e kapitel: Jag ska ge er en framtid och ett hopp. När ni åkallar och ber till mig ska jag lyssna på er. När ni söker mig så ska ni finna mig. Jag heter Ann-Charlotte Sven och för sång och musik svarar Eva Larsson. Och nu får vi ta del av psalm nummer 45. Jesus för världen givit sitt liv, öppnade ögon, Herre mig giv, mig att förlossa, offrar han sig, då han på korset dör. Kärlek underbar sann, aldrig har någon älskat som han, frälst genom honom, lycklig och fri, vill jag hans egen evigt nu bli. Tag mig då, Herre, kärlek, offrande mig. Vi ber. Gud, de flesta människor möter någon gång i livet den svarta avgrunden. Punkten där man tror att allting är slut. Avgrundsbrunnen har ingen botten, tror man. Man faller och faller, djupare och djupare. Till sist når man botten. Förvirrat tittar man sig omkring. Man har slutat att falla. Någon finns, något bär. På botten av avgrundsdjupet finns du, min Herre och min Gud. Möt oss den här stunden och visa oss att du som led för oss finns här och nu. Amen. Så läser vi en av långfredagens texter, i det här fallet ifrån Johannes evangelium, det 19:e kapitlet. Han bar själv sitt kors ut till den plats som kallas Skallen, på hebreiska Golgata. Där korsfäster de honom tillsammans med två andra, en på var sida med Jesus i mitten. Pilatus hade låtit skriva ett anslag som sattes upp på korset, och där stod: Jesus från Nazaret, judarnas konung. Detta lästes av många judar eftersom platsen där Jesus korsfästes låg strax utanför staden. Och texten var på hebreiska, latin och grekiska. Men judarnas överste präster sa till Pilatus: Skriv inte judarnas konung, utan vad han själv har sagt, jag är judarnas konung. Pilatus svarade: Vad jag har skrivit, det har jag skrivit. Soldaterna som hade korsfäst Jesus tog hans kläder och delade upp dem i fyra delar, en på varje soldat. De tog också långskjortan, men den hade inga sömmar utan var vävd i ett enda stycke. De sa därför till varandra: Vi skär inte sönder den,
utan kasta lott om vem som ska ha den. Ty skriftordet skulle uppfyllas. De delade mina kläder mellan sig och kastade lott om min klädnad. Det var vad soldaterna gjorde. Men vid Jesu kors stod hans mor och hennes syster Maria, som var gift med Klopas, och Maria från Magdala. När Jesus såg sin mor och bredvid henne den lärjunge som han älskade, sa han till sin mor: kvinna, där är din son. Sen sa han till lärjungen: där är din mor. Från den stunden hade hon sitt hem hos lärjungen. Jesus visste att nu var allt fullbordat, och för att skriftordet skulle uppfyllas sa han: jag är törstig. Där stod ett kärl som var fyllt med surt vin. De satte därför en svamp som doppats i det sura vinet på en isopskälk och förde den till hans mun. När Jesus hade fått det sura vinet sa han: det är fullbordat. Och han böjde ner huvudet och överlämnade sin ande. Eftersom det var beredelsedag och kropparna inte fick hänga kvar på korset under sabbaten, det var en stor sabbat, bad judarna Pilatus att de korsfästas benpipor skulle krossas och kropparna tas bort. Soldaterna kom därför och krossade benen på de som var korsfästa tillsammans med Jesus, först den ene och sen på den andra. Men när de kom till Jesus och såg att han redan var död, krossade de inte hans ben, utan en av soldaterna stack upp sidan på honom med sin lans, och då kom det ut blod och vatten. Den som såg det har vittnat om det för att ni ska tro. Hans vittnesbörd är sant, och han vet att han talar sanning. Detta skedde för att skriftordet skulle uppfyllas: inget ben ska krossas på honom. Och på ett annat ställe heter det: de ska se på honom som de har genomborrat. Amen. Och så får vi ta del av psalm 511, vers 1 och 2. På en avlägsen höjd stod ett grovt, dystert kors, symbolen för smärta och skam. Men jag älskar det kors där vår Herre för oss blev till döden en smärtornas man. Jag vill älska min frälsares kors. I dess kraft evangelium som vi nyss har läst, det skiljer sig från de övriga evangelierna när evangelisten berättar vad som hände på korset. Hans skildring är längre och utförligare, och det finns flera detaljer. Och i slutet av dagens avsnitt så framkommer det att den som håller i pennan
är den som verkligen var med vid korset. För han skriver att den som såg detta har vittnat om det för att ni ska tro. Det är alltså ett ögonvittne som har fört vidare de här händelserna. Och han betygar att det är sant, det som han vittnar om. Och låt oss nu betrakta det som sker genom lärjungen Johannes ögon. Han bar själv sitt kors, skriver han om Jesus. Det var ju den dödsdömdes uppgift att göra det, att själv bära sitt avrättningsredskap till avrättningsplatsen. Och den låg ju utanför stadens mur och där korsfästes han tillsammans med två andra. Och då var det också brukligt att man satte upp ett anslag ovanför den korsfäste som förklarade varför han hade blivit dömd. Och Pilatus satte ju upp skylten Jesus från Nazaret, judarnas konung. Och det skrev han på tre språk. Det var hebreiska, det var grekiska och det var latin. Och det är från latinet som de här fyra bokstäverna INRI som man ibland ser i våra kyrkor. Det är från latinet det kommer. Och översteprästerna de protesterade ju naturligtvis. För det här var ju de en skymf. Och säkert hade Pilatus avsett just det. Att den som hänger på korset är folkets kung, hjälplös och till allmänt beskådande. Men faktiskt, Jesus är kung. För dagen innan han red in i Jerusalem, då hade han ju smorts till konung utav kvinnan som trängde sig in i Simons hus. Och så red han in i Jerusalem och där hyllades han som konung. Han var kung ända in i döden. Och han är inte bara judarnas konung utan hela världens konung. Och utan att förstå att det var därför som Pilatus skrev anslaget. Och han skrev det ju också på de tre världsspråken. Och alla som kom förbi där skulle ju förstå budskapet. Där hänger din och min konung som gick i döden för vår skull. Och de fyra soldaterna, de är allmänt likgiltiga inför det som sker ovanför dem när de sitter vid korsets fot. De har gjort sitt jobb. Och nu slår de sig ner för att dela den dödsdömdes tillhörigheter. Men när de kommer till Jesu livklädnad, den som han bar under manteln, så ser de att den är vävd i ett enda stycke. Och det är ovanligt och det sågs som extra fint. Och det krävde en större vävstol för att kunna tillverka det. Och istället för att skära itu det här fina plagget så bestämde de att de skulle kasta lott om den. Och när Johannes skriver det här så har det ju gått några år innan han nedtecknar sitt evangelium. Och då har han säkert hunnit analysera och tänka över vad som hände. Och då ser han uppfyllelsen utav Saltarsalmen 22. De delar mina plagg emellan sig och de kastar lott om mina kläder. Så utan att veta det så uppfyller ju soldaterna en gammaltestamentlig profetia. De kanske tror att det är de som styr över händelsen. Men de följer ju bara en i förväg gjord förälsningsplan. De har ju rollen som statister i Guds frälsningsverk. Men det finns ett skäl till varför Johannes nämner det här om livklädnaden. Att den var vävd i ett stycke. För översteprästens livklädnad, den var också vävd på det sättet.
Och då anspelar Johannes på det här. Och det var inte bara som kung, som konung som Jesus nu korsfästes, utan det var också som överste präst. Och just då fullgjorde han sin överste prästerliga tjänst när han frambar ett felfritt offer till Gud, nämligen sig själv. Jag är törstig, utropar Jesus. Han som är livets vatten är nu törstig. Han har ju tidigare sagt, är det någon som är törstig så kom till mig och drick. Men nu är det han som behöver dricka. Han går in i alla de helvetets kval som en stark törst är. Och han gör det för vår skull. Vårt rop efter vatten, liv och mening som kan förvandla vårt liv, det får vi svar på när vi är stilla inför korset. Det är fullbordat, ropar Jesus slutligen. All synd är nu sonad, från mänsklighetens början till dess slut. Alla synder som har begåtts i det förflutna och alla som kommer att begås i framtiden. Det finns ingenting som behöver läggas till. Försoningen är fullbordad. Nu är det slutfört. I Mel Gibsons film The Passion of Christ, då stryker den onde omkring och hånler när Jesus förs bort för att korsfästas. Han tror att han har lyckats, att han har segrat. Och ändå, det tror han ända till Jesus säger, det är fullbordat. Då inser han att allt var en fälla. Det som ser ut som ett nederlag när Jesus hänger på korset är i själva verket en seger. När Jesus ropar att det är fullbordat, då är det ett segerrop vi hör. Inget uppgivet konstaterande. Den gamla försoningen, när prästerna offrade för folket, den behövde ju upprepas varje år. Det blev aldrig fullbordat. Det fick ideligen upprepas. Och folk levde hela tiden i ett provisorium, ett år i taget. Men nu är det annorlunda. Nu är det slutgiltigt. Jesu offer gäller en gång för alla. Påskalammet som offrades i templet, det skulle vara ett felfritt lamm. Och inget ben fick brytas sönder i samband med offrandet. Och inget ben fick krossas under tiden. Och det här är nu den sista profetian som uppfylls medan Jesus hänger på korset. Nu är han det felfria offerlammet som offras för oss. Inget ben fick krossas. Och därför så gick ju soldaterna förbi honom. Men för att försäkra sig om att Jesus verkligen var död så sticker ju en av soldaterna upp sin lans i sidan på honom. Och ut kommer där blod och vatten. Och bägge två är ju sakrament, dopet och nattvarden. Genom dopet så förenas vi med Kristus och blodet. Ja, kvällen innan så har ju Johannes sett Jesus lyfta kalken och säga: denna kalk är det nya förbundet genom mitt blod. Blodet i kalken förenar oss med Kristus. Det som sker på korset är inte bara en otäck slump, ett nyckfullt öde. Det är en gudomlig plan som håller på att förverkligas.
Just nu pågår världshistoriens viktigaste händelse. Och när Jesus hänger på korset hänger han inte bara mellan himmel och jord. Han hänger också över tid och rum. Och den här händelsen, den ska få betydelse för alla människor. Alla som har levt, som lever och som kommer att leva. Han dog för oss alla. Den mannen måste ha varit Guds son. Det var en bekännelse som kom inte från den religiösa expertisen eller prästerna eller de skriftlärda. Inte ens från någon av lärjungarna, utan det kom från en soldat i den romerska armén. Officeren som stod vid korsets fot och som nyss hade korsfäst honom, han såg upp mot Jesus och sa: den mannen måste ha varit Guds son. Amen. Så sjunger vi vers 3 och 4. I det urgamla kors av Guds blod frälsningens nåd åt mig ger. Jag vill älska min frälsares kors. I dess kraft ska jag segra till slut. I hans namn vill jag bära mitt kors tills mot kronan. Försöker styra våra liv, som bara talar om framgång, skönhet och makt. Och i det sammanhanget finns nämligen mycket lite av den kärlek, av den Gud som bär sår. Som lär oss om sårbarhetens nödvändighet för att godheten ska kunna segra. Vi som har facit av passionsdramat, vi vet att det inte slutar på Golgata utan i uppståndelsens triumf. Ingen påskdag utan långfredag. Lilla Lisa som fick i uppgift att måla ett påskkort. Hon kunde sammanfatta påskberättelsen genom att rita Jesus på korset. Och hon ritade bloddroppar som föll ner på marken från hans lidande kropp. Men från Jesu mun så fanns det en pratbubbla. Och i den så skrev hon med spretiga bokstäver: glad påsk. Vi ber. Och då vill jag ta oss med i en bön som Sten Gunnar Hedin har formulerat utifrån den situation vi befinner oss i vår värld idag.
Ge alla som känner oro och fruktan för smitta och sjukdom den frid som bevarar hjärtan och tanken i förtröstan på din hjälp. Herre, vår beskyddare, hjälp alla som arbetar för att lösa frågan om vaccin och botemedel mot detta virus genom vishet och kunskap till framgång och resultat. Herre Kristus, du som är vårt ljus, lys för dem som drabbats av sjukdom och de som känner oro. Du som kallar var och en vid namn, bär varje människa igenom och låt hälsan och friden segra. Idag, Herre, vill jag stänga ute alla ytliga tankar och känslor. Jag vill stanna vid ditt kors. Det är tecknet över alla tecken. Tecknet som förenar himmel och jord. Tecknet som samlar alla folk. Till lösen för många. Också för mig. Om bara de riktigt goda kommer till himlen har jag ingen chans. Därför vänder jag mig till dig, Kristus, som dog på korset för min skull. Tack för att du tar vid när jag inte orkar. Du kan förlåta allt och har försonat allt. Tack för din nåd. Amen. Så vill jag sända med oss alla ett ord ifrån femte Mosebokens 31 kapitel. Herren ska själv gå före dig. Han ska vara med dig. Han sviker dig inte och överger dig inte. Var inte rädd och tappa inte modet. Var inte rädd och tappa inte modet. Herren välsigne dig och bevare dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vare dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig och give dig av sin frid. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen. Så tar vi del utav psalm 94. Du som av kärlek var blödde för mig, drog mig för varje dag närmare dig. Fyll du mitt hjärta så att jag av kärlek må offra med fröjd och så något för dig. Du som i himlens höjd beder för mig, hjälp mig att se i